som jag inte kommer att använda. I'm so excited. Det är ingenting som gör mig så glad som en bra skimmer. Mm. Looks like very spooky. That is sexy. Men snälla Lord have mercy, släpp ut mig. Blod! Blod! Jag kan ju säga det att jag ser ju hella dystrig ut. Hej allesammans och välkomna till en ny video. Alltså det är så roligt att vara tillbaka och spela in sminkcontent, ska jag berätta för er. Och idag ska vi testa massor utav nytt smink som har hopat sig här under min julledighet. Vi ska bland annat testa de helt nya penslarna från Sinch Beauty, som är min goda vän Angelica Nyqvist egna borstmärke. Och jag har redan testat ögonpenslarna och älskar dem, de är helt fantastiska. Och jag förväntar mig faktiskt ärligt talat ingenting annat än perfektion ifrån min vän Angelica. Utöver det, vi har en ny foundation ifrån Estée Lauder som heter Futurist Skin Tint Serum, som ska vara lite nöjd som Dewy Drops ifrån Kaja, eller vet inte, så taggad. Vi ska äntligen efter alla dessa år testa Silk Canvas ifrån Tatcha. Catrice har släppt en ny Charlotte Tilbury dupe som vi ska testa. Jag har concealer ifrån Physicians Formula, jag har brynprodukter ifrån Lyko. Jag har så mycket grejer. Vi har lite Natasha Denona som vi ska göra blått idag. Och vi har för tusan de nya läppglansen ifrån Loud. Alltså det är ju min vän och influencern Felicia Aveklevs lipgloss märke. I'm so excited. Det är så mycket bra produkter som kommer på löpande band här nu ifrån influencermärkena. Och I'm very excited about it. Nu hoppar vi in, jag sätter bort min lugg och så börjar vi testa. Jag har gjort min hudvård idag, men det är ganska många timmar sedan och min hud är så torr nu när vintern verkligen här är full blom. Och jag var precis ute innan den här videon och holy moly alltså, jag är torr. Så eftersom jag ska testa Tatcha basen så går jag också in lite med hudvården. Det här är The Essence och det här är den The Dewy Skin Cream ifrån Tatcha. De är inte helt nya, jag testade dem i en vad heter det? I en sminkvideo där jag testade smink från adventskalendrarna relativt nyligen. Så jag bara ger ett litet extra återfuktande lager. Och är det någonting som är torrt på mig, då är det läpparna. Och jag fick den här, det är ganska länge sedan, men den har legat på min sån här måste testa snart lista väldigt länge. Det är från Grande Cosmetics. Det är samma märke av det, som det fransserumet som jag använder och älskar. Dock så har jag inte använt det nu alls under ledigheten. Det här är i alla fall Grande Cosmetics Grande Pout Plumping Lip Mask. Och det här är i färgen och smaken, gissar jag, Berry Mojito. Ska jag se här, oh. Så pretty, vi slänger iväg kartongerna. Åh. Kolla vilken liten, liten spatel. Som jag inte kommer att använda, men jag måste det idag, men kolla här. Oj, oj, oj. Det här ska vara en plumpande läppmask, men eftersom det är en läppmask så hoppas jag att den här kommer funka bra trots att jag är väldigt, väldigt torr på läpparna. Och att den inte, en del plumpande produkter, jag har ganska ont när man har torra läppar och så. Så jag låter den sitta på, så kan vi liksom turn back around for it a little bit later. Jag har två stycken nya brynprodukter ifrån Lykos egna märke. Det heter ju By Lyko som ni vet, och fan vad de har killed it alltså. Jag hade från början tänkt att jag skulle testa deras nya rosa penslar till ansiktet idag, men Sinch gick före. Men däremot så vill jag testa de här. Det är alltså By Lykos Freeze Please, alltså Brow Wax. Och det här är deras Love That Brow Pen. Och jag har den i färgen Taupe. Som ni ser har jag inte så mycket hårstrån här ute. Och jag vet inte varför, jag tror att jag fick en allergisk reaktion. Alltså jag tror att det är på grund av att jag fick en allergisk reaktion nyligen i mina bryn, så har nästan alla hårstrån här ute, de har inte ramlat av, de har gått av, de är avbrutna liksom. Så jag behöver definitivt använda, eller behöver och behöver, jag vill definitivt använda penna. Och det gör inte jag alltid för att jag vanligtvis har så himla mycket. Den är inte helt genomskinlig, ser ni, den har som en liten liten så. Och så här brukar de se ut när de inte är riktigt lufttäta, förstår ni? Alltså när de inte riktigt håller tätt så att de börjar torka lite. Jag vet inte om det ska vara så eller inte. Pennan då som är från Lyko är spoolie på ena sidan och en ja men tänk typ Anastasia Brow Definer penna. Så jag tror det blir svett. Oj, nu höll jag på att bryta av den här. Jag tror att det här blir tvärbra, men jag kommer använda den här spoolien till vaxet. Oj, vilket mjukt vax. Vanligtvis så är de lite hårda, ser ni. Så jag drar av lite. Ska vi se här.
Jag jobbar in i brynen och sen borstar jag dem lite lite uppåt. Och som sagt, jag har väldigt lite brynhår mot vad jag brukar. Så ser de lite, lite, du vet, lite hål och så. Så är det what it is. De kommer bli bättre snart, mina växer ganska fort liksom. Okej, okay, jag har vax nu i hela brynen. Det är väldigt, väldigt mjukt vaxet. Och det är ju säkerligen en preferens vad man tycker om. Men jag är van, ni vet, min favorit är ju Brow Game Cosmetics. Som jag för övrigt har en ny produkt från idag. Det är mascaran dock. Som jag brukar köpa på Lyko. Ja, vi ska se här. Jag ska låta den torka ner lite grann. Jag har en sån här spatel som jag faktiskt är till egentligen för foundation tror jag. Men jag har gillat att använda den här bara för att trycka upp brynen. Men jag väntar lite tills de har torkat lite. Annars drar man mest av vaxet liksom om man plattar till dem. Men jag plattar dem lite uppåt och sen låter jag dem torka lite till. Okej, okay, inte alls too bad måste jag säga. Jag bara, vart är pensan? Jag bara, vart är borsten? Jag håller i den. Inte alls så dåligt, eller alltså den är riktigt bra. Jag var lite skeptisk till att den var så rinnig. Men den har verkligen fått brynen att och sitta på sin plats. Jag tror bara att jag blir lite missnöjd över resultatet bara för mina bryn vanligtvis är så himla fulla och mörka. Och det är de inte nu. Jag har alltså den här i färgen taupe. Och vanligtvis så tror jag att jag hade upplevt att den här var en bra färg. Men nu är jag så mörkhårig igen. Att jag är lite osäker på om jag kommer tycka det. Vi får se. Låt oss se då hur Love That Brow Pen från Lyko är på mina bryn. Shit, den är alldeles för ljus kan jag säga direkt. Ja, vi fyller i lite mer. Jag kan säga spontant också att pennan verkligen är mer som en sån här pomadpenna. Alltså det är en ganska mjuk penna som också kommer att upplevas ganska pigmenterad på väldigt många. Så jag skulle definitivt välja, om du tvekar mellan två färger, då hade jag valt den ljusare av de två. Extremt lätt att använda skulle jag säga. Det här är verkligen en användarvänlig penna. Men kom ihåg att det är mer nästan som en kräm. En liksom en vass, eller vass, men ni vet en sån liten smal som man kan göra brynhårstrån med. Min spontana tanke är att jag gillar både formulan på pennan och formulan på vaxet. De är möjligtvis lite, lite klibbiga, men jag tänker också att de kommer att torka ner kanske lite mer innan jag är färdig med sminket. Det enda negativa jag har är att den här färgen är lite, lite för ljus för mig. Så jag går bara in med min vanliga favorit, ni vet det här är Rapids variant. Och gör några hårstrån här ute för att de ska bli lite mörkare. Annars tror jag att jag kommer störa ihjäl mig på att de är lite för ljusa och det blir ojämnt liksom. Så jag fyller bara i dem lite till. Men jag gillar brynprodukterna båda två. Jag ska beställa pennan i en mörkare färg. Och se om jag kan verkligen, ni vet, testa ut och se hur den känns. Alla dagar är inte en perfekt bryndag. Och så var det med det. Det är inte värre än så hörni. Det är bara smink. Men jag gillar produkterna. Det ska bli spännande att se när jag kan testa dem. Typ när jag har det utgångsläget som jag vill ha. Jag kan ju säga också att läppmasken, trots att det bara har gått några minuter, så är den typ redan borta. Mina läppar känns mycket mycket mer återfuktade. Men jag hade önskat att den var lite lite fetare. Så att den ligger kvar lite lite längre. Jag har ofta läppmasker på mig över natten. Och den här skulle aldrig hålla hela natten för mig. Vi hoppar över till ögonen. Jag har en ny Makeup by Mario produkt som jag köpte på Black Friday. Och det här är ju någonting som jag är väldigt väldigt taggad på. Det här är alltså ögonskuggsbasen. Det här är Master Eye Prep och Set i Light. Och och innan vi går in och målar på den här så vill jag säga att Sinch Beauty har ju då framförallt, alltså borstmärket har ju framförallt släppt ansiktsborstar. Men de har släppt två stycken nya ögonpenslar. Och det är en fluffig och det är en platt. Och I love them. Tyvärr är mina andra, eller jag har någon här ser jag, jag ser den gula nu. Tyvärr är mina andra Sinch borstar skitiga. Men jag tänkte att jag skulle använda de här i alla fall som jag har här. Och det är den här tänkte jag direkt börja använda nu då med ögonskuggsbasen. Jag är också helt övertygad om att han har, alltså, Makeup by Mario har en exakt tanke hur man ska använda den här. Jag kommer lägga den ljusare delen, precis här på locket bara. Jag smittar bara på den. Och sen så kommer jag ta den lite mörkare delen, lite närmare mitt bryn, typ för att karva ut. Jag gillar att använda ögonskuggsbas hela vägen från fransraden. Upp till ögonbrynet oavsett vad jag gör för ögonskuggsmink på er eller alltså på en kund eller på mig själv. It doesn't matter. Sen tar jag bara samma pensel och duttar i den här. Det här är ju min privata så I don't care. Den här var ju perfekt för min hudton. Jag har för övrigt den här i färgen light såklart eftersom jag är
blek. Jag var rädd att de skulle vara för mörka båda två, men det här blir perfekt. Så jag kommer lägga den mörkare av de två. Precis under brunet. Penseln är perfekt, jag gillar storleken och hur smal den är och hur lätt den är att jobba med. Den här kommer bli perfekt att lägga ögonskuggor eller göra cut crease och sådär med. Ögonskuggsbasen känns jävligt lovande. Som sagt, jag hatar att följa regler. Makeup is not about rules, det finns ett matt puder i den här. Ska man göra en enklare look eller en matt look, då hade jag satt locket direkt nu. Men jag ska använda en pigmenterad blå ögonskugga och jag vill inte ha den här matta känslan på locket. Ska man göra någonting mjukare eller man är väldigt, väldigt oljig, då hade jag direkt satt med den här. Sen kan jag säga att jag kanske kommer sätta längst upp med den här, och det kanske jag glömmer bort att visa, eller oj, fel pensel, vad det nu är. Men jag liksom kanske sätter här upp, om ni förstår, för att där kommer det inte vara så himla mycket ögonskugga. Men just nu så låter jag det vara, för att jag vet ju ännu inte vart gränsen kommer gå. Ögonskuggan som vi ska använda är en av de nyare ifrån Natasha Denona, och det är hennes Mini Tree Chrome Palette, och den här köpte jag också på Black Friday som ni såg i den videon. Och kolla, oh, I'm a be blue today. Alltså jag har längtat. Jag skulle använda den här på nyårsafton, eller först hade jag tänkt använda den på jul, och sen hade jag tänkt använda den på nyårsafton. Men jag har inte sminkat mig en enda gång när jag har varit ledig. Så det blir inget med det. Jag har en del cinch-penslar sedan tidigare som jag tänker att jag ska använda. Jag kommer börja med den här minsta, som är också en av mina favoriter. Det är 05. Och sen kommer jag ta den här mörkblåa. Och packa på i inre och yttre delen av ögat. Ögonskuggsbasen plockar upp ögonskuggan fantastiskt fint. Natasha Denonas ögonskuggor är extremt lätta att jobba med. Men det är något speciellt med en ögonskuggsbas som verkligen plockar upp ögonskuggan där man vill att den ska plockas upp. Jag tar då den här nya också då, som heter 106. Och innan jag går in med nästa blåa så kommer jag liksom gå in utan hålor där man slänger den på golvet. Kommer jag gå in med den utan någon som helst produkt på. Bara för att mjuka upp den lite. Och sen går jag rakt in med nästa blåa, som är den här som sätter, alltså, som sätter den blåa viben helt enkelt. Den riktigt, riktigt blåa skuggan. Men jag ser till bara att mjuka upp det. Jag ser till att den här är fasttryckt ordentligt i ögonskuggsbasen. Den här ser magnifik ut, den här riktiga kornblåa. Alltså det finns typ ingen bättre färg än en sån riktigt, riktigt blå. Och jag fortsätter här då som sagt med samma pensel och klappar precis över den här. Absolut ljuvlig pensel. Alltså ni kan inte förstå, jag känner Angelica väldigt, väldigt väl, och det finns få människor på denna jorden som jag var helt övertygad att när man startade sitt eget märke så kan man inte göra fel. Alltså jag har aldrig träffat en människa som är så duktig på det hon gör och samtidigt är så sjukt noga. Hon skulle, om ni tycker att jag är en no bullshit person, alltså träffa den damen i en eftermiddag, så ska ni få se på en människa som är no bullshit. Och det säger jag med den största liksom pussen i världen. För att hon är, ah shit alltså. Så jag är inte chockad över att de här penslarna är några utav de bästa penslarna jag har testat. Det är, hon bor ju numera tyvärr i USA, och det betyder tyvärr att de också är baserade i USA, vilket är lite synd, det tar lite tid och det blir tull och så. Men fan, vill du ha en riktigt bra penslar, då kan jag verkligen säga det, det är bara att köra på Cinch. Finns ju bra penslar alltså, men de här är extremt bra, älskar att de är gula. Sista ljusblåa som jag tänker använda längst upp, då använder jag E02 ifrån Cinch. Och den är liten och lite så här tapered, så att den är lite lättare att bara diffusa. Så jag börjar helt enkelt, oh vad pigmenterad den var. Oh! Så jag lägger helt enkelt den precis över den här och bländar ihop allting. Så vi har mörkt blått, blått och ljusblått. Den här penseln är nog för övrigt förresten min favorit från Cinch. Den har något så jäkla unikt med sig. Den är liksom spetsig samtidigt som den är jätterund. Jag vet inte alls hur jag ska förklara det. Den här är också som ingen annan blending brush som jag faktiskt äger, vilket är ganska sjukt med tanke på hur många blending brushes jag äger. Jag kör samma pensel som jag använde till ögonskuggsbasen, jag har bara torkat av den. Och den är nu då lite, lite fuktig vill jag säga, om det är viktigt. Och sen, och den ljusaste skuggan då i den här blåa drömmen ifrån Natasha Denona. Alltså du vet att det är ingenting som gör mig så glad som en bra skimmer alltså. Herregud! Den är så fin och den appliceras så enormt fin med pensel. Det gör inte alla skimmerskuggor ska jag säga. Alltså snarare tvärtom alltså. Att det är fler som inte är fina med pensel än något annat. Okej, jag lägger det
någonstans ungefär i mitten. Sen går jag tillbaka till den ljusaste penseln. Den där som jag sa att jag gillade så mycket. E6 eller? E2 till och med, förlåt. Och sen bländar jag den här U1 i den matta. Inte för långt bara, så kanterna precis flyter ihop. Penslarna så fina, ögonskuggspaletten så himla fin verkligen. Det här blir en blå dröm, du vet, när jag vill åka någonstans och ha med mig en färgklick, så blir den här bra, speciellt när blått är min favorit, eller grönt och blått är mina favoriter, som ni vet. Alltså jag har en sån här och nu undrar ju jag om jag kommer kunna använda den här idag, för att man kanske behöver ladda den. Oj oj oj, men det här är alltså, ni kommer, nu ska jag bara hitta ett verktyg som jag kan döda den här kartongen med. Åh, vad har jag klippt med den här jävla saxen? Det här är alltså som en locktång för fransarna. Det är från Grande Cosmetics, samma märke som vi pratade om, läppmasken. Och också det märke som jag använder franserum ifrån. Och jag har inte använt franserumet nu på hela, så fancy, det ser ut som en vuxen leksak. Ska vi läsa instruktionerna? Nej, gud vad jobbigt. Eller borde jag det bara för att det är ögat, eller? Vi ska se. Looks like very spooky. Okej, jag behöver gå och ladda den här. Vet du vad vi gör? Vi gör klart ögonen sen när jag gjort basen. Så kan vi göra det här. Så jag får se lite crazy ut till dess. Men jag sätter den här på laddning då. Okej, jag har satt den där på laddning. Vi fortsätter med basen så länge. Gud, vilken konstig ordning det här är. Det här är alltså Tatcha, som är ett japanskt lyxmärke. Deras canvas, the silk canvas. Och den kommer så här. Lite fin, alltså kolla vilken fin låda. Slänger vi på marken, hörni. Och sen så kommer den så här. Och här är det här lilla, alltså den här har gått så viralt i så många år. Och jag har ju då såklart inte testat. Här är som ett litet mynt som man ska kunna skrapa med. Känner jag mig själv rätt så kommer det inte att hända. Jag kommer skrapa med typ tänder, fingrar, penslar. Okej, kanske inte tänder, men ni förstår nog. That is sexy, alltså. Det är lyxigt, det är tungt. Kolla vad den ser ut. Okej, Velvet Protective Primer. Det här är alltså en primer som både ska som alltså ska få sminket att både se snyggare ut och hålla längre. Och jag har då aldrig testat den här innan, men det här är liksom varit en sån här super snackis. Jag har lite mer textur än vanligt. Den var väldigt parfymerad. Jag blir egentligen ingen chockad, för att japansk smink och hudvård och så brukar ha väldigt mycket parfym. Men den doftar väldigt mycket. Men jag har i alla fall lite mer textur än vanligt, för att det är torrt ute. Och jag kanske inte, alltså jag har inte liksom inte smörjt mig när jag varit ledig, men jag har liksom bara tvättat ansiktet lite fort och smörjt med en kräm. Absolut ingenting. Och min torra hud behöver mer än så. Så att den är lite, den är inte i sitt bästa skick. Sjunker in väldigt fin. Den är ju också lite nermattande, vilket inte är så chockerande när det kommer till silkgrejen liksom. Väldigt fin. Om jag ska åka utomlands i slutet av januari. Och den här kanske får följa med, för att den verkar verkligen lägga sig fint. Nu i alla fall så har också Catrice släppt Soft Glam Filter Fluid. Det här är alltså ytterligare ett försök till dupe på Charlotte Tilbury's Hollywood Flawless Filter. Och jag älskar Hollywood Flawless Filter ifrån Natasha Denona, vill jag säga, bara för att det är det jag har på ögonen. Charlotte Tilbury, jag tycker verkligen att den är värd varenda krona. Men det är så många på TikTok som har sagt att det här är den bästa någonsin. Så jag köpte den i två färger, 010 som är Fairlight och 020 som är Light Medium. Och nu tar jag då Light Fair. Och så hoppas vi att den här då är bra. Det jag kommer lägga den då är framförallt på högpunkter. För att det ser ut som att den potentiellt har lite mer pigmentering än vad Challe Tille har. Oh! Nej, jag fick på mig. Förpackningen är inte heller likvärdig, kan jag säga. Tror vi lägger ut lite så här. Jag tror att jag blandar ut den här med fingrarna, för att jag inte plockat ut penslarna ur sina förpackningar än. Jag vet inte om den torkar ner. Så jag drar bara ut den här lite grann med. Och det här är också under sminket. Okej, jag kan säga att den här är fin, men den är inte likvärdig Charlotte Tilbury, för Charlotte Tilbury har mycket, den här har mer, alltså Charlotte Tilbury är mycket mer lystrig och den här har mycket mer pigment i sig. Alltså
täckningspigment. Så om du gillar Charlotte Tilbury's men tycker att den är lite väl lystrig för att man bara vill ha den, till exempel den här och concealer, då skulle jag nog alltså nu säger jag det som första intrycksmässigt givetvis, som allt annat där i den här videon, då skulle jag definitivt säga att den här är bättre om man vill ha lite mindre glow, lite mer täckning. Men förpackningen är också, alltså jag fick här till exempel, ser ni? Ni ser inte för att det är prickigt kanske, men jag fick på min tröja, för att den är inte lika, här uppe så lägger det sig som en pool med produkt, så att den blir lite mer klibbiklabbig den här. Jag kan säga det spontant, jag kan ganska mycket om förpackningen när man har gjort det här, så himla många tusentals produkter som jag har, så skulle jag säga att det är större chans att den här läcker än Charlotte Tilly gör. Okej, så här ser penslarna ut då som de har släppt. Det här är alltså deras alla ansiktspenslar. Liten tänk highlighterpensel. Perfektion för concealer, krämprodukter. Valfri krämprodukt skulle jag säga. Valfri puderprodukt. Snedskuren liten. Perfekt om man har lite mindre ansikte. Också krämprodukter skulle jag säga. Och både kräm och puder. Vi ska väl se, jag kan inte använda riktigt alla idag för att jag har mest krämprodukter. Men jag tänker att jag testar dem lite grann. Det jag ska säga också om Cinch Beauty är ju att Angelica, man tänker så här att det finns så mycket borstmärken, det finns så mycket, allt måste vara gjort. Men alltså, även på ögonpenslarna och nu även med ansiktspenslarna så har Angelica lyckats hitta en penslar som inte finns, eller man har liksom hittat någonting som inte redan finns på marknaden. Och det här ihop med de gula är så jävla, jag fattar ingenting. De kommer vi använda på ansiktet. Basen känns jävligt lovande hittills. Silk canvas ifrån Dasha känns bra. Och lysterprodukten är också jättefin. Jag skulle definitivt säga att det här är för någon som vill ha det där lystret, men vill mer se ut som My Skin But Better, för min hud ser hella fräsch ut, kan jag säga. Vi kör då foundationen först, och det här är då alltså från Estée Lauder. Och jag har känt på den här när jag valde färgen, och den här verkar sjukligt lik Dewy Drops ifrån Kaja. Och den här är dyrare, tror jag, än Kaja. Men jag läste lite på internet, och den här har fått så fina, så himla fina resultat, och den har tydligen jättemycket fina hudvårdsgrejer i sig. Det står bara Futuristic Skin Tint Serum with Botanical Oil Infusions. Och jag hoppas att den här är nästan ännu fetare än Dewy Dropsen. Jag har den här i färgen 1N1. Jag tycker generellt, jag tar inte en hel pipett på varje sida vill jag säga. Jag bara att jag fyller på den så jag slipper att prutta på ansiktet. Min spontana tanke är att den här kändes som, jag tror att jag tar den här, eller? Ja, jag tar F01. Den här kändes oljigare än Kaja. Och det hoppas jag, för ibland, jag älskar ju Kajas Dewy Drops. Spoiler alert, ni har säkert redan sett den videon. Eftersom årsfavoriterna kommer upp innan den här videon, jag ska filma den efter den här videon. Så kan jag berätta att Dewy Dropsen är ju en av de bästa produkterna som jag har testat 2023. Alltså utan tvekan. Men nu när det är som allra torrast och jag har som mest, ni vet, textur, det blåser, det snöar, då är den, även den ser jag lite torr utav. Jag kan använda den, men jag måste preppa ordentligt. Jag kan i och för sig inte använda så jättemånga foundations så här års, för att jag, alltså utan att preppa liksom ordentligt. Så jag hoppas att den här kommer funka. Gud, den här är så fin. Nu vill jag också säga att jag inte blött en svamp alls. Så jag kommer bara använda penslar. Very not like me, eller hur? Jag jobbar in den här penseln, är jättefin. Jag tror att jag redan vet att alla kommer vara det, så jag tror inte jag behöver säga det något mer. Men den känns så bra på huden, den är mjuk, den är följsam. Den här foundationen, jag visste att jag skulle älska den. Jag visste det, när vi satt och pratade om det här precis innan jul. Så visste jag bara när jag kände den på handen att det här är någonting som jag kommer tycka om. Och jag vet redan att det var så. Okej, brutales fint. Om den här sitter fint hela dagen, framförallt att jag inte ser torr ut, då kan det här bli en riktigt stor favorit. Jag hoppas bara att den här upplevs oljigare på huden än Kajas eller Isadoras, ni vet, som jag älskar, som också var med i årsfavoriter. Alltså jag älskar ju dem.
De är så jävla bra. Men ibland vill jag bara som sagt ha någonting ännu oljigare. Den här färgen är ju också brutalt perfekt för mig. Och vet du vad, det är Estée Lauder alltid varit duktiga på. Neutrala foundations tycker jag. Jag vet inte, jag tycker inte Estée Lauder är bäst på hela marknaden direkt när det kommer till foundationfärgen. Men när det kommer till så bleka färger som jag har, då tycker jag att väldigt många märken är dåliga på att ta fram neutrala. De är antingen jättegula eller jätterosa. Och den här är verkligen en true neutral skulle jag säga. Perfect match for me. Excited för att se hur den kommer se ut. Någon gång i höstas så släppte Physicians Formula nya concealers. Och jag älskar ju återigen Physicians Formula. Jag tycker de gör helt brutalt bra grejer. Och det här är deras Butter Glow Concealer. Jag har i light, medium och fair to light. Och jag tror faktiskt att jag ska ta light to medium. Ni vet ju att jag inte älskar en alldeles för ljus concealer. Utan jag vill ha, jag vill att den ska matcha min hud. Eller vara kanske en halv nyans ljusare än mig bara. För att jag tycker att jag ser bara ut spök. Jag ser grå ut annars. Oj, det är något, nej. Det är någon sån här jävla liten svamp på den här. Det står på den här förpackningen att det ska vara både illuminating mineraler. Så den här är antagligen lite glittrig på insidan för att få den här lysten då. Murrumurru smör som är mycket av deras. Och copazole butter. Jag vet inte vad det är. Nej. Ah! Okej, okay, svampen är optional. Kolla. Det är bara en vanlig. Då är jag glad. Hata såna här små hårda svampar. Färgen är för mörk. Ja, jag ska bara matcha. Då får jag öppna båda ändå. Oh! Alltså inte för att jag tycker att concealers och så borde ha doft i sig. Men de här har definitivt någon typ av doft. Om det inte är oljorna förstår jag. För den luktar lite. Åh, nu skar jag mig. Alltså du vet, det går bra nu. Aj, aj, aj. Alltid på tummen också. Blod! Blod! Jag vill inte heller ha för mörk concealer. Så jag får hålla blanda lite. Men snälla Lord have mercy, släpp ut mig. Oj där, nu gjorde jag samma sak igen. Om det här kommer svida så länge. För att den är precis på där det är blubb. Okej, jag lägger lite. Gud vad gul den här va. Den ljusaste då är väldigt gul. Jag blandar ihop dem här lite grann. Sen kommer jag nog ta produkt härifrån om jag vill ha någon annanstans. För nu blir det ganska mycket produkt där. Men det är alltså fair to light och blandat med då light to medium. Spontant så tror jag att fair to light hade gått bra för mig från början. Jag tror att det hade kunnat få båda funka. Sen är jag mest taggad på den här. Det här är alltså F02. Åh. Ett, concealern. What the fudge. Två, penseln. Jäkla dröm. Ska bara dra ut det här lite lite för det är lite väl mycket produkt. Okej. Jag vet inte vad jag ska säga. Penseln är allt jag vill att den ska vara. Nej men jag drar av lite produkt för att det blev väldigt väldigt mycket produkt. Så där behöver ni inte ha det. Jag hade räckt det som jag tog från en färg. Lite hård här ser ni. När jag trycker. Ska vi säga. När jag trycker så här. Så går jag emot den här kanten lite emellanåt. Den river mig inte, det gör inte ont, men jag kände den i alla fall vid tre olika tillfällen. Och det är en sån här grej som man eventuellt bara kan göra längre, kortare och så vidare. Med tiden i produktion, det kan vara sånt där som är svårt då. Till exempel här när jag gjorde så här nu, gjorde jag det igen. Då liksom går den emot min hud. Gud, den här concealern är jättefin. Ja, ni ser, jag rev mig igen. Jag gillar inte det. Det där kan bli potentiellt en sak som inte jag gillar alls med den. Jag får se. Jag kanske inte behöver vara så hetsig heller. Men jag tror att många av oss har liksom lite bråttom och är lite hetsiga när vi sminkar oss. Men det är inte ont. Det är inte så att det river upp min hud. Det är bara att det går emot den där lilla metallgrejen som borsthåren sitter i. Går emot. Jättefin pensel annars. Gör ett jättefint jobb. Concealern är super super fin. Jag pudrar inte än för att jag har kräm bronzer och kräm rouge. Har jag inte ens tagit fram en highlighter. Det måste jag givetvis ha en sen. Men det här är ju en av de saker som har gått dunderviralt ifrån P. Louise. Och det här är deras A Flirty Flush of Death Liquid Bronzer. Och de här köpte jag alltså när jag köpte Mikaelas kollektion med P. Louise. Och den står här bredvid mig. Jag har fortfarande inte testat den. Jag tänker att jag kanske gör, jag vet inte riktigt, en video på TikTok, en video här. Jag har inte bestämt mig än. Men jag kan säga direkt att den ljusare av de två, i alla fall på kartongen, de ser alltså ut så här, är alldeles för ljus. Jag tog alltså de två. Ah, man ska dra, putta den här neråt. Jag gör så här. Aha, ja. Den här bronsen är min foundation färg. Wow!
Jag har aldrig sett en så här ljus bronzer någon gång. Nästa färg är då Butter Brûlé. Oj. Ska se här, jag gör ett nytt försök med den här. Jag älskar inte de här förpackningarna. Jag vet att många tycker att de är smidiga. Jag gör inte det, för jag har testat rogen sen tidigare. Oj, den här är också ljus. Den här är för ljus. Ser ni, det här blir inte... Det här hade jag kunnat förstå om det här var den ljusaste bronsen. Alltså jag kan torka bort här borta, men kolla här nu då. När jag tar den ljusaste, ljusaste. Det blir typ en highlighter på mig. Och jag är väldigt, väldigt blek. Ha, jag går och hämtar en annan bronzer då. Nej, men ni vet att jag hittade ingen ny som jag ville testa i den här videon. Så jag tar bara en av mina favoriter. Det här har jag använt hela jävla hösten sedan jag testade Makeup by Mario. Alltså, det är krämbronsen. Så jag pluttar på den med den här Cinch F03. Som också, alltså, Angelica, you did this. Very proud of you. Däremot så har jag då ett nytt flytande blush. Och det här är då också från Grande Cosmetics. Det här är deras Grande Pop Plumping Liquid Blush. Och då undrar jag, vad i helvete är det vi ska plumpa? Det står så här att den ska tighten, lift och hydrate. Och jag bara okej. Okay. Det var allt jag behövde veta. Och sen så, jag ska bara klippa upp den här. Jag tänker inte riva mig på fler saker nu. Det här är alltså, jag har två färger. Jag älskar att köpa två färger ifall att första färgen går åt helvete. Som är bronsen. Fast det är båda färgerna åt helvete. Det här är alltså Plumping Liquid Blush. Vem är den här blush för? Inte mig. Shit alltså, den heter Pink Macaron och så Cinnamon Sugar. Den här kommer inte göra ett jävla dritt på mig. Alltså den är så ljus, alltså jag förstår ju att det finns människor som är mycket, mycket ljusare än mig. Men jag förstår ändå inte. Jag tar Cinnamon Sugar. Och så tar jag samma pensel som till, jag vet inte vilken utav dem det var jag använde till vilket. Men det här är i alla fall F1. Oj, pigmenterad. Oh, pigmenterad. Oj, jävlar i helvete, den slängde jag också. Jag tar den här då, bronzerborsten. Oj, vad pigmenterad. Men jag vet inte hur, jag vet inte vad det är vi ska plumpa på kinderna. Oj, vad pigmenterad. Alltså, när man plumpar på läpparna så är det typ som en allergisk reaktion. Eller man liksom, eller jag vet inte om det är det, men ni förstår. Tanken är att irritera läpparna så att de ser större ut. Men jag vill inte irritera mina kinder, skojar med mig. Det känns inget plumpande, den doftar inte heller där som jag pratade om med läppmasken. Som jag för övrigt verkligen har tyckt om. För att mina läppar är så fina och återfuktade nu efter att jag satte läppmasken. Jag kan ju säga det att jag ser ju hella dystrig ut. Vi sätter väl den här jävla bausen då. Och vi ska sätta den med någonting som har legat här hemma. Fanns en halva vägs i kalendersäsongen. Och varje dag sedan dess jag har jobbat så har jag tänkt, jag måste testa den här nu. Det här är Huda Beautys pressade puder. Det heter Easy Bake och Snatch. Och den ser ut så här. Och i botten, åh nej, oh! I botten så är det då en sån här liten chupo chupo. Och jag har hört, där ser det alltså ut, att den här chupo chupon ska vara jävligt bra. Så jag tänker använda den idag. Ni vet att jag älskar att använda en puderpuff alla så här. Jag älskar Chalotille, tänkte jag säga Huda Beauty. Jag älskar Huda Beautys löspuder, men det doftar så jävla starkt. Med det sagt, det här doftar inte ett jävla dritt, vilket jag tycker om. Ta penseln först. Bländra ut concealer. Let's go. Okej, jag gillar inte den här. Jag tar puderpuffen. Mm, älskar den här. Det finns inget annat sätt att sätta puder på än med LO Cosmetics puff. Oh wow. Oh jävlar vad fint. Nu ser min bas. Jag lite tar här. Jag tror bara att jag är lite torr där för att jag har ju varit förkyld som alla andra i hela Sverige. Jag ser lite kakig ut. Jag undrar om jag verkligen kan blima någon annan än min hudvård på det. Alltså, det är svårt att säga när vi testar så här mycket produkter såklart. Men jag ser lite kakig ut, men jag tror att det är för att jag har torr. Kakig och textur går ju liksom lite, är lite same same fast väldigt olika. Från avstånd, alltså den här metern som är fram till min spegel. Om jag står här, superfint. Alltså så fint. Hur det ser ut på kameran vet jag inte riktigt.
Men det är som det. Jag har också en setting spray som jag tänker köra nu. Det här är Urban Decay's All Nighter, som ni vet är världens bästa setting spray. Det här är deras long lasting setting spray med vitamin C. Och jag har haft den här också hemma sedan tiden av begynnelse. Och inte testat, och idag är dagen. Vi ska se om den här känns, doftar, ser ut som, ni fattar, deras original. Jag ska bara... Okej, okay, let's go. Mm. Den doftar, ni vet det här citrusiga, cactus flower water. Okej. Okay. Medan jag bara snabbt tar lite här för att göra klart under ögonen, så kan jag säga... Setting sprayen varken känns, doftar eller ser ut på huden som Urban Decay All Nighter vanliga. Och det förstår jag såklart att det inte är samma produkt, så det ska inte vara. Men när någonting är ifrån samma linje, heter samma sak, den har bara är liksom i mitt ögon typ ett tilläggsgrej på sitt namn. Jag lägger för övrigt bara samma skuggor som jag haft där uppe, fast liksom jag mirrorar det neråt, om ni förstår. Nej men du vet, när det, allting är liksom samma, Urban Decay All Nighter, bla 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 bla, all day wear, så jag kan säga direkt att jag tror inte på det. Jag vägrar tro på det. Jag håller mig absolut till Urban Decays vanliga setting spray. Ni vet ju att det är min absoluta favorit. Den enda som kommer ens nära det är ju LO Cosmetics setting spray, tycker jag. Det är de två liksom som rule the world. Värmetrudelutten har i alla fall laddat en stund. Låt oss se då. Jag har ju då den här lilla... för det första vill jag säga att den här känns hella billig. Uttaget, du vet fan, höll ju fan på att flyga med när man är. Det står bara silikon indicator will turn from red to white when ready to use. Så ni ser att det är som en liten silikon... Eller det vet jag fan om ni gör. Jag får nog göra så här. Ni ser att den är som en liten röd grej. Den kommer tydligen att bli vit. Jag börjar med att... Okej, nu är den igång tror jag. Den blinkar eller den är så. Sen ska den där bli vit då när den är varm. Den har nog inte laddat tillräckligt, tror jag. 'Cause it ain't happening shit. Och då har det ändå gått, inte en timme kanske, men typ sen jag satte den på laddning. Så fuck det, vi skiter dit. Det får vara. Jag testar den här i någonting annat. Jag lovar, typ en TikTok, någonting sånt snart liksom. Jag kan lägga den här på Reels, kanske på YouTube om ni vill se den. Men, mascaran som vi ska använda är ifrån Brow Game. Och ni som vet, jag pratade om det för lite innan idag, mitt favoritbrynvax som jag använt, alltså varje dag som jag använder det, alltså så jag testade det första gången. Så ja, absolut älskar, tycker att det är så överdrivet bäst. De har släppt en mascara och det här är Lash Games Activating Serum Mascara. Och jag är lite rädd att det här kommer liksom bli lite för mycket för mina fransar, eftersom jag också har fransserum. Men just nu så har jag inte använt något fransserum, för att jag har varit lat över jul. Så jag tänkte att jag skulle börja använda den här, och om jag, när jag sen börjar med mitt fransserum igen, så får jag se om jag tycker att det blir lite för mycket. Men det här ska alltså vara en mascara som ger en... Det är en vattenfast förlängningsmascara som aktiverar och främjar den naturliga tillväxten av dina ögonfransar. Och jag som ändå sminkar mig varje dag hade ju tyckt att det var gött om jag slapp att använda fransserum. Alltså jag kan vara lite slarvigare för att jag ändå använder mascara, förstår ni? Eftersom jag inte kan använda den där varma lash curlen då, så tar jag min nya favorit, eller... Jag har använt den här typ varje dag sedan jag fick den hem innan den släpptes, för jag fick den här. Det här är Makeup Stores. Och den här har jag använt kanske sedan i... Den släpptes någon gång i december och jag fick den kanske en månad innan och har använt den här, oj då, väldigt mycket. Jag tycker att den är riktigt bra. Jag gillar kurvan på den och jag gillar hur den plockar upp fransarna. Svårt att säga om den är lika bra, ni vet, som ultimata favoriter. Men lätt en av de bästa fransböjarna som jag har testat på många, många år i alla fall. Sen kör vi då Brow Game Cosmetics. Hur ser den här ut då? Mm, väldigt standard borste. Jag gillar det. Jag tittar alltid ner i spegeln när jag lägger mascara. Jag tänker att jag definitivt försöker använda den här lite regelbundet nu. Och så kan vi se om jag tycker att det blir någon skillnad här till nästa franscykel. Alltså nu har jag böjt fransarna lite lite grann som ni såg, och jag har bara ett enda lager. Men ändå ett fin mascara, absolut ingenting wow wow, men den är fin nog att jag skulle använda den. Speciellt om hela den här serum activating grejen funkar bra, så skulle jag definitivt använda det. Så om ni är en lat bitch precis som jag och vill använda liksom serum och mascara i ett, då hade jag definitivt kikat på den här. Men jag kan ju inte svara ändå på om serumet gör något eller inte. Men ändå fint tycker jag.
Fint resultat. Det här är inte en ny highlighter per se, men eftersom jag inte hade plockat fram någon highlighter och jag gärna vill testa den här, jag tror också att den kommer passa bra. Ni vet att jag pratade nyligen om, jag gjorde en video och det är såhär, smink jag hatar, kan jag få dem att funka? Och då pratade jag om det här är Makeup by Marios Master Crystal Reflector. Och jag har en sen tidigare, den som jag använde den videon, som är lite mer guldig. Och jag pratar om det här i den här videon, men jag ville då köpa den ljusare som jag tror att jag kommer älska. Och den ser ut så här, den var slutsåld när jag köpte den en gång i tiden. Så jag tänkte att vi skulle använda den här. Och jag kommer använda den här Cinch Beauty Pencil som vi använde förut bara för att slå bort löspuder, F01. Så ska vi se, jag tror nämligen att den här också kommer passa ljuvligt bra till den här blåa. Okej. Makeup by Mario alltså. Jag måste ju medge att jag har varit skeptisk länge. Men alltså jag är så övertygad. Jag har ju en full video på Makeup by Mario, men ni vill se mer tankar. Men nu så är jag övertygad. Några av hans produkter finns ju också i årsfavoriterna som jag ska spela in efter den här videon, men som redan finns på kanalen. Jag tar alltid, vanligtvis tar jag ju svampen, men nu tar jag en ren sida utav puffen och trycker in slash liksom ta bort överflöd, för att jag vill inte att highlighter pudret, speciellt inte en sån här som är lite glittrig eller flammigare i färgen, ska ramla ner över hela ansiktet sen, utan jag vill ha den där jag har den. Oj, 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 oj. Vad fint. Fantastiska, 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 fantastiska Felicia Aveklev har släppt med sitt sminkmärke Loud 5 stycken nya lipgloss. Och den här kom alltså i samma veva, samma dag typ som jag bestämde mig för att gå på julledighet, på grund av hade fan dött annars. De har släppt 5 stycken läppglans. Jag har bara hört positiva recensioner. Och när det kommer till influencermärken så vet ni att det ofta är mer positiva recensioner än negativa, av den enkla anledningen att folk gillar och tycker om kreatörer som de tycker om och heja på. Och jag är all for it, jag tycker också om att heja på mina kollegor, men jag försöker att också hålla mig något sån här biased. Som ni förstår, till den här looken så måste vi använda den här, och det är också den här som skriker mitt namn. Det här är alltså Loud Cosmetics Gloss and Go i färgen Millionaire. Men alltså Felicia har haft på sig, det måste vara, är det den här hon har haft så jävla mycket på sig, eller den här heter Who Me, och den är så fucking snygg. Jag kommer använda, jag tänker att jag gör en swatch-video på den här någonting också i dagarna, och lägger antingen på Reels eller i på TikTok eller Instagram eller något. Läpppenna som jag kommer använda är också en dunderfavorit. Det här är så jävla bra, det är Mauve Rose ifrån Isadora i deras nya. Så jag lägger bara lite läppliner innan och bländar ut den lite. Okej, läpppenna på, alltså jag älskar den här läpppennan. Jag kan säga att den hade varit dödlig till den här, men jag måste testa Millionaire, alltså jag måste. Stor applikator. Åh, luktar lite sött, inte så starkt. 6 ml, bra pris, gillar förpackningen. Nej, jag orkar inte. Jag orkar inte. Lägga av. Glittret känns inte, trots att den är fullspäckad med skimmer. Så jag måste bara se hur den ser ut på helt egen hand. Oj, oj, oj. Jag orkar inte. Jag orkar inte, okej. Konsistensen på läppglansen, det är ganska tunt. Mer läppolja än läppglans tycker jag. Tunt, inte så här. Förstår ni att den... det blir trådigt, eller jag upplever inte heller att man kommer bli, nu vet, få en sån här riktig sån rövhålskant. Superfin, känns jättebra. De är rätt billiga också, 139 eller så. Alltså, bra. Och där har vi alltså årets första Get Ready With Me, tänkte jag säga. Det är det ju inte ens. Där har vi årets första testa nytt smink. Och alltså om jag får säga det själv, vad är det här för en liten flurp? Men om jag ska säga det själv så, ja babe, eller? Alltså det här var så himla roligt, det känns så roligt att vara igång igen. Jag vill jättegärna höra alla era tankar om de här produkterna nedanför i kommentarsfältet. Jag vill också verkligen säga att jag tackar så jättemycket för allt engagemang. Och jag blir alltid lika glad om du tycker tummen upp, tar tiden att lämna en kommentar och så. Det gör helt enkelt att min kanal går bättre, och jag skulle vara evigt tacksam om ni trycker på tummen upp, lämnar en kommentar. Skriv gärna en kommentar om vad ni tycker, jag tycker, älskar att ha en dialog med er. Tack för att ni tittade idag, min favoritprodukt är...
pudret från Huda Beauty tror jag. Men jag återkommer om allt det där. Vill ni se en svart video på Loud? Let a girl know. Okej? Och sen så länkar jag givetvis alla produkter nedanför. Tack för att ni kikade idag, så ses vi igen snart. Mwah!